Jag har vuxit upp i Hedemora och i utkanten av Hedemora så finns det en grill som heter Lappens grill. Och runt den här grillen så finns det massa skog och massa åker. Och jag har alltid förknippat den här skogen och den här åkern med just Lappens grill, tror jag. Det är i alla fall Hedemora, dess utkant. Men när jag började läsa om den svenska adeln och deras liv så förstod jag att den här skogen och den här åkern kan ha en helt annan innebörd också. Nämligen vara fylld med jättemycket pengar, fantastiska släkthistorier och en väldigt glamour. Jag tror att det kan ha hjälpt för att de här människorna känner sig trygga om det är någon som kommer från samma samhällsklass som dem. Men om de skulle undersöka saken i adelskalendern så skulle de se att jag har ärvt namnet från min mamma. Jag står inte med där överhuvudtaget. Och då skulle de nog snarare se ner på det eller bli misstänksamma eftersom den här gruppen av människor ofta är väldigt äkthetsromantisk. Men det är ingenting i min uppväxt eller det som jag har varit med om som har hjälpt mig att så att säga förstå det här eller så, utan jag känner mig, tror jag, lika främmande inför den här livsstilen och de här värderingarna som någon, vilken som helst på gatan. Och det kanske kan ha hjälpt mig att jag ser på det med en liksom utomstående och nykter blick.